Har du några färdiga verktyg? Till vänster där. Till vänster, jag har 14 verktyg. Mm, nice. Då kan du dubbelklicka på dem. Så du får upp hela stacken. Ja. Klicka en gång för bara en och så kan du typ hålla på och fixa lite sådär. Okay. Och så kan du bara klicka in dem i din kärra. Så. Så nu är de laddade där. Ja. Och då vill du förmodligen sälja det. Om du håller in högerklick på den där varan. På tängerna där, eller vad det nu är. Mm. Så ser du lite vad den gör. Och tools are used when renovating a building. Men framförallt det roliga är där nere. Ja. Du ser hur mycket de kostar i de olika marknaderna. Mm. Den övre summa. Mm. Och hur mycket du kan sälja dem för. Och det står även kvantitet och hur många det finns. Ja, just det. Och precis som i verkliga livet, va? Om kvantiteten är hög, priset för att köpa det är lågt. Mm, ja, det blir så. Efterfrågan höjer priset. Ja, just det. Så nu, så, till exempel här vi ser i Belly så finns det quantity 18 och då är selling price 51. Varpå i våran stad Macon så finns det quantity 2 och då är priset 79. Precis. Så lägre quantity ju högre pris, selling price. Precis. Ja. Nu bor ju vi i Macon, så att det var ju passande. Ja. Så då kan du gå ut i ditt hus om du inte är ute redan, så att du inte behöver. Du vill trycka på livbildning ner till höger. Ja, jag behöver inte göra något mer med kärran där, eller? Utan... Jo, ja, men jag tänker att vi går ut bara så vi ser någonting. Okej. Okay. Till höger nu så finns kärran om du håller på din foundry. Till höger där. Ja, just det. Det finns alla dina anställda. Du kan styra dina anställda och så kärran. Men trycker på den. Mm. Och sen till vänster. Mm. Köpa en kärra bara så att jag kan kolla med dig. Till vänster så finns det Dispatch and Unload Vehicle. Mm. Vänsterklicka på den. Ja. Tryck på antingen en byggnad eller så trycker du bara på marknaden uppe till höger på ikonen där på Macon. Ja. Du får upp en liten menyrad. Vänta. Ja, just det. Markets of Macon. Klicka på den. Får upp en meny. Unload, unload and return. Send only. Så att antingen så kan du bara åka dit och unloada. Och unloada och åka tillbaka. Mm. Eller bara skicka dit den utan att unloada. Och jag skulle föreslå att du bara trycker unload. Unload. Då kommer den åka dit. Och lasta av det. Automatiskt. Mm. Och så kommer du få pengarna för det. Yay! Nu ska vi få. Nu ser jag. Stackars damen dra på vagnen där. 1018 guld. Nice. Ja, så nu står ni kära där. Och när du ändå är där så kanske vi kan passa på att köpa material till så du kan göra mer verktyg. Mm. Då klickar jag på den. Och sen så har vi resources då. Mm. Oakwood, pinewood. Ja, vad använder du? Pinewood till de där. Så fanns det något annat jag kan göra med oakwood tror jag. Mm. Även här kan du hålla in på alla. I marknaden också hålla in höger för att se. Oj, nu blir det natt. Oj. Nu är det sommar. Sommar. Har det gått 4 år? Och så har du dragit lite på nya pengar där uppe. Ja, just det. Även här kan du hålla in höger på föremål för du kan se, kan jag köpa det billigare någonstans? Macon är ju trädet väldigt dyrt. Mm, ja. Av någon anledning. De hade dyrast oakwood av alla här. Ja, och kvantiteten är lägsta. Ja. Så det kan ju vara ett problem, men att åka till en annan stad tar ju längre tid. Och framförallt så kan det finnas faror med det. Okej. Okay. Att köpa på, oj, inte 113 vill jag träffa. Eller vill jag köpa 113? Det var lite mycket kanske. Kan jag... Ja, du, just det, jag minns inte hur jag gör det. Du kan hålla in vänsterklick. Så får du upp en liten scroller. Ja, ah, okej, okay. Ah, just det, nice. Vi köper 40 stycken typ. Oj! 1200, nu har jag 800 kvar. Köpte massa med pinewood nu. Nu har du pinewood för 10 år. Mm. Och så kan du bara göra samma sak igen. Du bara trycker på vagnen. Så bara trycker du på unload. Och så bara trycker du på ditt hus till höger. Så kommer du åka dit och så lämna av det.
Och det är så här spelet, just produktionsbiten, alltså för att vara en, det är så man är en craftsman. Du har klarat grundkursen i To be a craftsman in the medieval ages. Gratulerar. Yay! Right there. Så här gör du. Du kanske hittar andra saker som du kan få bättre pris för. Du hörde att det fanns annat verktyg eller något annat du kunde göra. Mm. Till slut så kanske du går upp i level. Så att du kan ska uppgradera din, ditt foundry till en smithy eller något. Så du kan göra mer saker. Mm. Du, när du uppgraderar din byggnad så kan du göra mer building improvements. Okay. Så det här ska du göra liksom lite hela tiden. Okej. Men så finns det ju andra saker du gör i bakgrunden. Och det är då det börjar bli roligt. All right. Det finns politik. Och det finns familjer. Kärlek. Och det finns... Ja, det är typ det som finns. Men det är roligt. Så att det kan vi gå in på nu. Om du vill. Ja, jag ska bara tänka sätta upp så att de fortsätter... Ja, de fortsätter tillverka hela tiden, eller? De kör tills inte finns material kvar och då kommer du få upp production has been interrupted. Okej. Okay. Vi kanske får slut på järn snart, jag vet inte. Ja. Det ser ut som jag har fått slut på järn. Och sen, just det. All right. Det är natt. Och dina arbetare jobbar inte på natten. Okej. Okay. De kommer tillbaka kanske vid 6 någon gång. Men hon som kör kärran då? Hon jobbar... Hon jobbar. Fullt. De slutar aldrig. Okay. Inte förrän du säger åt henne att sluta. Du kan köpa fler kärror till ditt foundry och sådär. Okej. Okay. Where to? Du med kärran. Klicka dit och sen så går du dit. That won't take long. Och sen så sa vi unload. Vi hade 10 stänger vi kunde välja. Så kan vi köpa iron för det. Nice. Och sen ska vi romantisera. Ja. Och snart så kommer ju du ha sålt så mycket verktyg i Macon att det som finns så många verktyg så det kommer inte vara något värt att sälja det längre. Ah, okej. Okay. För att nu är kvantiteten i Macon högst. Nu finns det 18 tänger i Macon men bara ett i Lyon. Ja, ah, just det. Så nu är det plötsligt inte alls så effektivt att sälja här. Så då kanske du får sälja på andra ställen. Medan den kvantiteten rullar ner. Och det finns en risk. Eller en uppenbar nackdel med att sälja varor utanför sin by. Det är de här busarna. Det är busar. Om du följer vägen. Förbi College of Macon. Och ut över vattnet. Utöver ån. Mm. Så byggs det en byggnad där till vänster. Den kan vi ignorera. Ska se. Vatten. Måste jag göra något speciellt? Måste jag ta upp kartan eller? Nej, du kan bara scrolla med pirarna och... Ja. Inte bara... Ska vi se. Ja, ah, där tar vi. Okej. Okay. Det finns en kyrka där till höger också. Jag kan inte komma längre åt det här hållet. Ska vi se vart du är någonstans. Där. Vattenfall. En liten flod. En liten flod kanske. Ja, jag ser en massa flod. Jag ser ett vattenfall uppe till höger. Ja, men där. Ja, där, men. Ja, men följ det där vattnet då. Så kommer du hitta en flod snart. Okej. Här är en flod. Ja, en flod. Är du väldigt inzoomad eller? Jag vet inte. Jag zoomar ut så långt jag kan, men... Ja. Jo, om du håller in scroll. Ja. Och rör dig upp och ner så kan du liksom få en bättre... Aha. Oh, okej. Okay. Så man faktiskt fattar någonting. Ja, okej. Okay. Nu ser jag. Ja, där borta är ju flera saker. Mm. Ja, här är ju så en du ser... fästing. Är det så här? Du ser... Ja, ursäkta. Han är jag pratar Leon. På så mycket. Det är Leon. Ja, okej. Okay. Så du ser de andra ställen lite. Och vägen mellan den här med mur och oss. Så det håller på att byggs en byggnad där. Magician shop. Ja, just det. Och det finns en kyrka där. Mm. Jag kan visa också, ovanför kyrkan så är det lite myntbuntar, mynthögar. Mm. Sådana byggnader är till sal, de kan man köpa. Man trycker på dem och så kan man köpa dem för vad vi vill. Okej. Okay. Det kan vara bra att veta. Ja, men du följer vägen så ser du till höger en annan byggnad med en sån här myntgrej ovanför. Mm. Robber's Nest. Mm-hmm. De här är väldigt lookout tower-byggnader.
som är deras. Det skjuter. Och de är dumma, de här snubbarna. De kommer ligga gömda längs vägen här förmodligen. Okej. Och om de åker förbi en vagn så kommer de titta fram. Så kommer de plundra vagnen. Och om det inte finns några vakter i närheten, eller om du inte har satt ut någon patrull, så kommer de ta allt byte och bara lämna vagnen tom. Okej, okay, så man ska ha lite security med sig när man går, eller? Det kan vara bra. Mm. Du kan till exempel anställa ett bra sätt. Du kan anställa rogues, liksom. Rogues är bäst då att anställa, för de kommer ju, för dina anställda, de levlar ju upp också. Okej. Okay. Men craftsmen kommer ju då levla upp handicrafts till exempel. Därför vill ju ha sådana som anställer hos dig. Mm. Och om du anställer en rogue så kommer de levla upp sådana som är bra för att slåss. Och då kan du bara anställa sådana, till exempel escort. Men eftersom du kan ha bara ett visst antal anställda på din verksamhet, så vill du ta upp det med fula vakter. Nej. Då kan du istället anställa dem i ditt hatt. Aha. Okej. Okay. Men så länge du inte behöver färdas genom städerna så är det ingen fara. Nej. Egentligen. Och dessutom kan du se att den andra vägen till den andra staden, den har inga rövare vid sig. Ingen rövare nästa i alla fall. Okej. Okay. Så det kommer fortfarande inte finnas någon rövare här. Och man kan till och med gå den långa vägen runt. Ja, just det. Det finns en väg. Däremot finns det rövare nästa på den sidan. Ja, men... okej. Okay. Man kan ju... Sen kan man ju bara benadera det där rövare nästa. Eller till och med köpa det, för det var ju till salu. Så att... ja. Vad kostar det då? Förmodligen för mycket pengar. Och du kan bara ha en verksamhet just nu sen. Ja, okej. Okay. 1400 kostar det. Mm. Och det måste vara att du blev någonting. Okej. Okay. Ja. Mm. Okay. Ja, nu är en bit avklarad. Nu är en bit avklarad. Nu går vi på de andra 15. Nu, jag tittar på min gubbe här. Captain Awesome. Mm. Han är ju 22 år, va? Jag tror inte han kommer hålla ut så länge till. Vi måste romantisera här lite. Ja, då så. Eftersom det är medeltid. Allt är pest och eller slash under bättre än kolera. Så jag ser dags. Att du är sjuk också. Är jag sjuk? Du har fått en förkylning. Uh-huh. Det flyger runt i ditt huvud. Om du tycker på din gubbe ser ut till vänster där. Has caught a cold. Nu ska vi se. Nu ska vi se vart han är. Här då. Han är inne och... jag tror produktionen har stannat för dig just nu. Ja, titta, det har den ju. Production. Varför har den där? Det är en röd pil. Slut på järn kanske? Mycket ser jag... mycket... oh, ja. Jag hade visst 18 tänger som bara ligger här. Ja, det kan vara, det kan vara för att du har slut på material eller för att det är fullt i inventory så du inte kan göra det mer. Ja, nej, men det var att det var slut på järn. Så lastar vi kärran igen då. Kärran. Har du pengar? Jag har 900 just nu. Så nu ska vi... unload. No road is too long. No road is too long. Det är bra inställning. Kan jag se vad hon heter också, eller? Och så kör kärran. Nej, de heter bara handcart. Jaha, okej. Okay. Tyvärr, de är bara slavar. De är inte värda ett namn. Så, 1100. Hur köpte jag nu igen? Klicka på market. Just det. Så, nu behöver vi mer iron igen kanske. Köper 20 iron. För 900. Where to? Slab. Go. Already on my way. Ladda. Load it off. De bara står här och tittar nu. Grabbarna. Yo. Får någonting gjort? Jajamän, nu har de börjat slita hårt igen alla tre här, vet du.
Så medan de jobbar kan ju du gå ut och flirta lite. Okej. Okay. Så hur tar jag bort honom från att göra det där då? Ja, du bara ser åt mig någonting annat. Så du kan trycka på honom uppe till höger där på din... Hans ansikte uppe till höger. Så kan du bara klicka någonstans. Eller bara stop action. Cancel action där till vänster. Cancel action, okej. Okay. Så. Work is my passion, as good as done. Okej, nu ska vi ut och hitta lite fruntimmer på stan. Ja. De som sagt vet ungefär hur de ser ut. De har förkläden sådär. Yes. De kommer förändras. De kommer inte vara lika slitiga kläder. Men de är oanställda. Och det är kravet. Oanställda, motsatt kön. Och de får inte vara barn. Här har vi någon. Första bästa. Ah, hon såg lite hängig ut. Alla ser hängig ut. Hänger ni vid marketen? Nu är det inga chicks här nere på stan just nu. Här då? Vem hon? Henne stalkar vi. De som är sjuka kan bli friska också, så du behöver inte tänka så mycket på det. Okej. Okay. Vet du hur du ska göra för att börja chip med dem? Let's go. Aj, inte riktigt, men... Du trycker hjärtat ner till vänster. Där. Du trycker på din gubbe. Ja. Så bara får du välja någon... Engage courtship eller något sånt där. Class craftswoman är hon. Ja. Och... Det betyder inte så mycket än att den... Att vi kan ha crafts babies. Nej. När du får barn sen så kommer dina barn kunna gå och utbilda sig till vad som helst. Det betyder bara att hon kommer vara crosswoman och kommer väl kanske ha lite sådana förbindställda. Men det har inte så stor betydelse egentligen. Det står det lite om. Ja, du har startat den nu eller? Ja, vi har snackat lite. Har du gjort... Har du... Du är nu ner till... Hej, jag heter Petter. Där nere till vänster så finns på den här blåa menyn så finns det olika sätt att flirta med henne. Follow me! Tempel kan du göra follow me, det kan vara bra. För att om inte du gör det så kommer hon gå iväg. Så kommer hon ta bort henne. Och så kommer du aldrig hitta henne. Och tar det då för lång tid, då kommer det kommer upp someone's feeling neglected. Och så kommer courtship bara förstöras för att du inte passar upp henne nog mycket. Okay. Och det är inget bra. Du håller ett öga på henne. Så om jag går här nu så följer hon efter mig. Yes! Let's go! Let's go! Och... Sen då? Vad ska jag mer göra? Jo, nu måste du faktiskt se till att hon tycker om dig. Kompliment. Och då finns det olika saker. Kompliment, kiss, hug. Och så beror det bara på vad hon tycker om. Och det är lite så här. Antingen kan man läsa det innan när man begin courtship. Då står det vad craftsman tycker om. You are well built, my respects. For your kind and gentle words, sir. Det lyckades. Så nu fick du lite plus. Okej. Okay. Så nu, först du ska göra nu är att trycka på follow me igen åt henne. För att nu har du en cooldown, en liten väntetid på alla dina såna här courtship-saker. Okej. Okay. Så du måste vänta. Och om du inte trycker på follow me, då kommer hon försvinna innan du får göra det igen. Så nu kan du bara gå och jobba så länge. Ska jag gå och jobba? Ja, hon kommer följa med dig in. Okay. Och så bara håller du kolla på cooldownen som det är ute till vänster. Vart ser hennes cooldown? Det är på dig. Så hon trycker på dig. Okej. Okay. Nästa gång kanske vill någonting annat. Du kanske vill kyssa henne eller någonting. Om du trycker på henne så ser du mätare till vänster. Uppe under hennes namn. Vänta, ska vi se. Typ en hjärtemätare. Klicka på henne. Ja, just det. Den är snart en fjärdedel. Så den kommer gå upp. Och när den blir full, då kan ni gifta er. Och follow me håller inte i all evighet. Men tills du kan göra de där sakerna igen, du kommer hinna göra det igen innan hon försvinner. Okej. Och bara göra det typ ganska direkt.
Och ibland så kan de reagera negativt ifall du inte kan göra rätt. Okej. Okay. Så måste du ta det längre tid. Ska vi se. Jag har min egna lilla rånarliga själv, ja. Är du en rogue, eller? Ja. Okej. Okay. Jag kan sabba lite för dina konkurrenter. Det är bra. Ocker verksamhet. Men det gäller att skaffa sig vänner i tider som denna. Embrace someone. Kiss someone. Okej. Okay. Vi testar en gammal hedlig kyss med den där mustaschen. Och det är förmodligen den stelaste kyssen som finns. You kiss very well, sir. Jag måste säga att det var en väldigt bra kyss. Nu är hon halvvägs till giftermål här, ja. Inte. Vi har, och så måste du komma ihåg att följa efter det också, eller tvärtom. Ja, just det. Follow me! Okej, innan jag jobbar med det. Vad hette du? Jag hette hon? Vänta, jag ska kolla när jag kommer hit. Måste man veta det också. Foundry. Hur kommer in i Foundry? Just det, när production. Vad är det nu? Vi har ingen Pinewood. Jag trodde vi köpte Pinewood för hela året här. Ska vi kolla vart var det vi så priser och sånt. The wagon creaks. Om du håller in höger musknapp på en vara. Okej. Okay. Kan du se det enkelt. Och varorna kan du till exempel hitta om du bara trycker på marknaden uppe till vänster. Uppe till höger. Ska vi se då. Här ska vi se. Ja, det är fortfarande bra pris ändå för att finnas så mycket i Macon. Så om du går och säljer lite här, va? I hope I don't get robbed. Shall I help? And now what? Jag rånar en gruva. Hur är det? Ja. Jag tur ska verka på lite järn. Vilken härlig kram han gav henne precis nu. That was lovely, thank you. Riktig roman. Ja, jag vet det. Om man har så bara tittar på och bara, vad har du på med? Han ser riktigt förbannad ut den här killen. Genott. Nej, vänta, vänta, gå inte. Oh no, no no. Down, down. Don't pretend to be tired. Så ja. Perfekt. Vad började vi köpa? Pine? Jag köper inte så mycket Pinewood. Nej, jag köper 6 Pinewood. Så köper vi lite Oak. Skit, jag råkar trycka fel. Jag råkar avskeda min anställda. Tur var att det var inte var den som hade typ 1000 juveler på sig som jag precis hade rånat. 1000 juveler? Du kommer ju vara jätterik. The wagon is rolling. Time for work. Here I am. Oj. Jag ser att du har tax inspector utanför din byggnad. Är det så? Ja. Måste man deklarera skatt också? Jag ser till att du betalar skatten bara så att du gör det rätt och sådär. Jaha. Jag tror ingenting du behöver göra om inte han aktivt säger någonting. Nu går din anställda hem. Okej. Okay. Det är natt. Hur går det med henne där?
Jo, jag ska ta en sån här stel kyss igen, tänkte jag. Oj, en till kyss. Oj, en till kyss. Oj, vilket len man hade. Typ. Ja. Skalla henne, så det är så. Yes! Nej, det blev sur. Nej, hon blev sur. Jaha, jag trodde hon varit glad. Hon varit sur. Hon hött med näven. Ouch, you loop. Du förlorade bara noll. You bit my lip. Det var ju ingen... Du förlorade bara noll i hjärtan, så det vart ju ingen minus. Aha, okej. Okay. Hon kunde inte mosa din mustasch, även fast du bet henne släpp. Come along! Liksom, du biter henne släpp. Oj då, du är för rätt i mig nu. Okej. Production. Vi kan göra daggers nu. Hej. Du, om du går utanför huset. Mm. Så är det ett par bruttor där. Ja, ditt gäng är det. Mm, några av dem i alla fall. Gangsters. Om du går ut hit med din person. Ja, ska han ska bara sluta göra daggers då. I am the master, as good tjena. As done. Tjena, du, jag har lite järn här som jag tänkte sälja till dig. Asså? Ja, järn kostar ju alltså... Jag kan sälja järn till dig för kanske 20 guldstyck. Vad kostar de annars? Ja, du kan ju hitta billigaste för 27 guld i belay, så att... Jaha, okej. Okay. Ja, men då. Det låter bra. Ja, jag har 10 järn. Det är allt jag har, men... Ja, det är alltid något. Och, tyvärr så kan man inte föra pengar på något bättre sätt. Jag kan så här. Om jag ger dig item så kan jag trycka på min gube. Och så trycker jag på give item. Time for work. På... Play, hoppas jag. Så trycker jag på järnet. Alltså typ... I'd like to give you iron. Will you accept? Ja, det är gift. Yes. Okay. Det tror jag är enda sättet för oss att... Tror jag. Okej. Okay. Okej, okay, jag la över bara ditt inventory. Man kunde göra så. Okej, okay, nu har du 5 järn i ditt inventory. Ja. Och... Ska bara... I love your necklace. I love your necklace. Nattromans. Nattromans. 4 år står jag där och pratar med hennes halsband. Ja. Ja, vad skulle jag göra nu då? Ja, eftersom det inte finns ett bättre sätt att ge pengar så måste du bribe me. Okej. Okay. Och det blir samma sak. Då ska vi se, då klickar jag på dig där. När du klickar på dig. Jag eller klickar på mig. Så blir det bribe. Sen... Bribe someone. Det kommer vara ett fast summa, det är det. Okej. Okay. 15, 75 och 151. Jag sa väl 10 för 20 styck. Så det är ju 200. 200, då får du 151 då. Ja, det blir kanon. Har du kvitto på det här förresten? Det står 2 vakter bredvid oss nu när vi gör skumraska affärer. Om du typ lägger över järnet du har i ditt inventory bara i byggnaden så kan jag ge dig det andra. Jag tror du bara kan ha 5 järn. Open inventory, okej. Okay. Jag har 5 minuter. Vart, hur gör jag då? Bara droppa det, eller? Kan jag bara... Åh nej, jag glömde att... Nej! Jag tog inte emot pengarna. Jag glömde att jag var tvungen att tycka okej på att någon låta briba mig. Så att jag fick inga pengar och så gick vi ner i relation till varandra. Det var inget bra. Vi testade en gång. Ska jag briba den igen? Yes. Ja, vänta. Det måste... cooldown. Men aha, hur, okay. Hur gör jag för att bli av med min inventory då? Ja, om du går nära din vagn eller nära ditt foundry med din gubbe så kommer ni, du får upp bådas inventory. Ska se. Gå dit. Så. Open inventory. Och hennes vagn finns ju under transport. Oj, hoppsan. Så. Sådär ja. Då kan jag försöka en gång till då. Ska vi se. Court sentencing. Bribe someone. Och du heter Philemonia va? Ja, det är hon nu. Sen bribe 150.
Nu fick du de andra fem också. The sales tax has been changed. Så. Nu ska jag acceptera. Yes, give it to me. How generous. It was a pleasure making business with you. Har du jag kvittat på det här förresten? I will now go away. Ask for hand. Ska jag göra det med henne eller? Ja, gör det. Jag ska bevittna. I regnet. Så romantiskt. En höstnatt. Will you take me as your husband? Most gladly, sir. A wedding is taking place. Where should the marriage ceremony between Captain Awesome and Arlene take place? Here, right now, in a chapel. Let's wait longer. Here, right now. Ingen kyrka på dig, eller? Jag tror att man får lite mer experience sånt där, men jag har lite pinch. Ja, oh, kolla kuss. Här, himlen är ju jättefint stjärn. Och nu då? Får vi se vad som händer med henne? Bam! Oj, oj, oj. Aurelia, what awesome. A beauty. Awesome. Ja, nu är hon där uppe till höger också. Ja, just det. Nu kan du kontrollera henne på exakt samma sätt. Aha. Det är bara att hon kan inte jobba i din verksamhet. Oh. Men sättet för det är att du får nu se över ägarskapet till henne. Men jag antar att eftersom hon är inte i craftswoman så är det lika bra att du fortsätter med det. Okej, okay. Vad kan hon göra? Och det är göra? Nu... Hon kan bara glida precis. Runt, eller? Nu går vi så smooth över till den tredje delen i The Guild 2, Pirates of the European Sea, politik. Aha. Medan du står hemma och arbetar så kan hon syssla med politik. Okej. Okay. Time for work. Yes. Så... Don't pretend to be tired. Det tycker jag vi gör. Men det är en historia i sig, så att om du vill kan du bara spela lite och vänta. Vi kan vänta lite innan du börjar på det. Kan vi göra. Och så kan vi klippa avsnittet här och tacka för visat intresse. Ja. Bye bye. Hejdå.